Så, ja, det blir en vana det här, Jennifer. En trevlig vana, hoppas jag. Absolut. Färjestad funkar bra. Ja, hur gick det till? Ja, vi tog en lång start från det snäva startspåret. Vi fick inte någon bra start, men fick vi bra ryggar att gå i sista varvet och det blev bra. Ja, de körde ganska så. Det blev det halvrycket. De körde en liten bit från start och så blev det tryckare igen när Eskilsson kom fram. Det måste ha gynnat dig. Ja, absolut. Vi satt ju i princip sist, så det var ju klart att jag var jätteglad att det var lite tempo i alla fall. Ja, hur känns det att köra? Banan är lite lös, vet jag. Banpersonalen skulle åka ut och rätta till lite grann, men är det krävande? Ja, men den är helt okej vinterbana. Lite lös, men annars så jag tycker de får ganska bra fäste ändå. Nu får du gå in och värma till lite och komma tillbaka i lopp 10. Får vi se dig återigen då i vinnarcirkeln? Ja, hon gick faktiskt väldigt bra senast på Solvalla, så jag ska göra ett försök i alla fall. Du är 67% hittills, det kanske blir 100 när kvällen är slut. Ja, det är det vi jobbar på. Bra, Sandra kom här så tar vi lite snabb också. Så, ja, tränare, grattis. Tack så mycket. Ja, hur känns det? Ja, det är helt underbart. Första hästen man har tränat och vinna, så det är helt, går inte att beskriva. Du ler ordentligt i alla fall, det känns skönt. Ja, det är helt underbart, jag vet inte vad mer jag ska säga. Jag sa att jag inte skulle träna något mer för jag är gravid och snart ska ha barn, men nu kan jag inte låta bli. Det låter positivt, du får ta det försiktigt och lycka till med allting och grattis till det här. Tack så mycket.